Hej, Johan här. Idag tänkte jag att vi skulle göra ett choklad- och hasselnötsspread. Alltså typ den produkten som vi inte nämner, som vi kan döpa till nytt Tella, döper vi den till nu, arbetsnamn. Det kommer vi göra med hasselnötter. Vi kommer även ha vanligt socker. Och sen så även kakao nibs. Så här. Och det är kakobönor som är då självklart plockade. Sen är de fermenterade, torkade, rostade, skalade och krossade. Just de här kommer från Tumaco-området i Colombia. Men vi börjar med att rosta hasselnötterna. Och det gör vi på 160 grader i ugnen bakom mig. Nu har jag rostat hasselnötterna. 7 minuter fick de gå i ugnen. Låtit dem kallna lite och så här fina är de nu. Så det vi ska göra är att skala de här. Och det gör man på lite olika sätt. Men jag kommer använda en handduk till det. Lägger dem i en handduk, gnuggar dem lite så får jag bort skalet. Så de blir så här fina sen. Värt att nämna är ju att rostningen har ju två funktioner. Först att skalet nu är lättare att pilla bort, det torkar så det åker av. Samt att nöten får ju en nötigare karaktär, en lite rostad ton. Så där får man ju välja om man vill köra 5 eller 10 minuter på hasselnöten. Man kan ju rosta vilken längd man vill. Tills den är helt svart om man vill det. Men 7 minuter såg bra ut och smakade gott. Då anser jag mig själv vara klar. Det som är kvar här, det slänger vi självklart inte utan vi har ner i nästa bröddeg. Men då har vi helt enkelt hasselnötterna, kakonibsen, sockret här. Tänkte vi skulle hjälpa maskinen som vi maler allting, den conchen, genom att förkrossa nötterna lite så det blir typ som kakonibs. Och det gör vi ju enklast med en kniv, men snabbast med en mixer. Sådär. Det var allting. Tar vi fram conchen. Det här är då conchen. Melanger heter också. Alltså en stenkvarn. Jag ska försöka att inte prata så mycket när jag sätter igång den för den låter ganska mycket. Men tänk nu på att det här topplocket ska vara löst i början. Eller toppskruven ska vara löst i början. Vi matar den lite pö om pö tills den har kommit igång. Ungefär första timmen så börjar vi skruva åt den här lite. Sen kommer den att få gå i upp till 24 timmar. Vi kollar efter 16 timmar, men upp till 24 timmar kommer den att få gå. Så nu startar den, så nu får vi se hur mycket jag hörs. Nu har jag fått i alla ingredienser här i, alltså 700 gram hasselnötter, 450 gram socker och 150 gram kakonibs. Nu kommer jag successivt dra åt den här skruven alltså, som trycker ner stenhjulen mot botten
så att kvarnen blir tajtare och tajtare. Jag kommer göra det ungefär första timmen nu. Tajta åt lite hela tiden. Och sen så kommer den här få gå i upp till 24 timmar. Så under morgondagen så ska vi titta på den och sen så provsmaka. Ses då. Godnatt. Nu har conchen gått i 18 timmar och Nutellan, som man inte får kalla den, är otroligt len och fin. Så nu häller vi upp den i en burk.